Det var en intervju med P4 Extra som Tommy Berggren fällde det kritiserade uttalet om prostituerade och politiker. I en intervju med Sigge Eklund slår nu Tommy Berggren tillbaka. Han säger att han i radio berättade att han blev kär i en prostituerad flicka och att han ibland tänker på henne. Han fortsätter och säger att det är människor man verkligen borde ta hand om, försöka lösa för eller i alla fall erkänna att de finns. Han säger att det var äkta kärlek som folk vill smutsa ner och att han har större respekt för prostituerade än för vissa kvinnliga politiker.